Hej på er alla goda svenskar ute. Idag hade jag tänkt testa Marabou Oreo. Jag vet att det här inte är en nyhet, tvärtom, långt ifrån. Den har funnits ute ganska länge nu faktiskt. Och jag har ätit den flera gånger och det tror jag ni också har gjort. Men jag har funderat på, ska jag göra en video, ska jag inte göra en video om den här? Men så kommenterade en viss Wille Hedlund en av mina videos och sa att jag borde testa den. Så att det finns ju ett intresse för den. Så att jag gör det här för din skulle vilja. Och såklart för alla andra som ser på det här. Kanske du har inte vågat testa den och funderar, ska jag testa den, ska jag inte? Jag ska ta reda på om du bör köpa den eller inte. Marabou Oreo som sagt. Och Oreo, ni som inte vet vad Oreo är, och mot förmodan om ingen vet det heller, så är det en kaka helt enkelt. En amerikansk kaka. Den är väldigt populär. Otroligt populär. Den finns överallt. Och är väldigt populär att blanda ut med någonting som är glass eller i det här fallet choklad. Chokladkakan är på 185 gram. Helt okej storlek. Jag tycker vi öppnar den och smakar med en gång. Så här ser den ut. Här har vi då alla kakbitar. Så här. Genomskärning. Ja, där ser vi kakbitarna. Och vi bryter loss och testar. Den är god. Det är väldigt krispigt med kakan. Väldigt gott. Jag tycker den här kakan tillför väldigt mycket till chokladkakan. Det här är en... Jag ska förklara en sak. Det finns godis som har väldigt bra egenskaper. Det vill säga, det här är en sån här... Det här är ett av de godisarna som har den här egenskapen. Nämligen det faktum att det här är en chokladkaka som du inte bara tar en bit av. Och sen lägger undan den. Nej, du har tagit en bit. Du äter upp hela på en gång. Alltså, du vräker dig i den rent ut sagt. Och det är en väldigt bra kvalitet tycker jag. Alla godisar har inte den här kvaliteten ska jag säga. Det vill säga, ju mer du äter av den här, ju mer växer smaken. Och det är då jag tycker man får ut det mesta utav Marabou Oreo, när man bräker i sig den helt enkelt. Och det är det som är bra med den här. Jag tycker den är otroligt god. Det blir en väldigt mastig smak på ett positivt sätt med de här kakbitarna. Väldigt chokladigt. Ni som älskar choklad kommer älska den här. Vad får den för betyg? Jag kommer ge den 4 av 5. Jag tycker definitivt ni ska köpa den. Jag vet att jag kommer köpa den igen. Det här är nog mina favoritchoklader, utan tvekan. 4 av 5 helt enkelt. Och jag tycker ni ska gå ut och köpa den. Om ni inte har köpt den förut så bör ni göra det nu. Det var allt jag hade för den här gången. Tills vi ses nästa gång. Stay sweet.